Nästa då. Ge två exempel på ekonsystem som har lösning x är lika med 1 och y är lika med 4. Förklara. Skulle kunna använda grafisk lösning och göra det här. Så vi har 1 och 4. Här är det punkten. Så jag vill till exempel att den ska gå det punkten. Så jag kan ha den här linjen. Där. Så. Så kan jag skriva att det är ju 2x plus 2. Det går bra också. Det håller. Den linjen, det går bra också. Så länge det går där, det går bra också om jag ska titta på den linjen. Eller den linjen. Det är jättemånga. Det är oändligt många. Det går bra också. 6 där. Där. Det går bra också naturligtvis här. Ettan där. Okej. Det går bra med 3 också. Men det blir jättebra. Okej. Det är oändligt många. Så länge de går igenom den här punkten 1 och 4 så går det bra. Det går bra mer om ni vill ha mer. Så det går bra där också. Sen så. Ni förstår tanken kanske. Okej? Okay? För att skriva nu då. Två stycken av dem. Ni kan skriva x plus 3 till exempel. Då följer ni den här linjen. F-linje här. Så. Okej. Okay. Eller g kanske. Eller y är lika med 4. Eller minus x plus 5. Det kan ni det. Minus 2x plus 6. Ni kan ni använda den. Eller 2x plus 2. Okej. Okay. Det är jättemånga.